Över till vinnarcirkeln och Anders Engman. Kenneck, det här var inte speciellt förvånande. Nej, absolut inte. Du såg henne förra gången? Ja, det gjorde jag väl inte, men jag körde henne. Jag var två där, det var rätt okej faktiskt. Och du avgjorde redan i starten? Ja, det blev väl det som blev avgörande i det, ja. Du, ses vi efter nästa lopp när du startar Game on Butcher? Jag ska göra mitt och det hoppas jag Game on gör också. Sen såg vi en fin värmning, Dynamic Raya. Vilken? Dynamic Raya. Ja, jag har inte kört honom på länge, men ja, vi får väl se vad det blir. Men Game on Butcher, det är vinnaren. Hoppas det. Grattis. Tack.